Jag ville faktiskt prata om Harri Immonen. Han var ju också medlem i DU. Harri? Svårt att tro. Han var ju så, ja du vet, en stillsam man. Han deltog väl knappast i några upplopp eller anlagda bränder. Han var kanske bara med på någon demonstration. Det räcker för att hamna på Säpos listor. Jiri och Harri tycktes alltså inte känna varandra. Micke nekade. För Jiri hade Harri varit ointressant. Fast en gång hade han sagt till Micke att Harri åtminstone varit intresserad av fåglar som en del av naturen, för tapsa var han bara sådant man spanade efter. Det är ju rätt galet att folk kör hundratals kilometer för att kika på någon kungsfågel. Väldigt miljövänligt när det går åt litervis med bensin, skrattade jag nervöst och Micke skrattade tillbaka. Sedan föreslog han en segeltur igen. Jag, min dåre, gick med på det. Jag gör i ordning spinnaken. Vi använder storen första biten, men så fort vi får kurs österut har vi fin medvind. Du har väl tillräckligt på dig? Det finns ylletröjor och långkalsonger. Jag hade jeans och en skinnjacka, för jag hade cyklat till jobbet. Jag grävde fram öronlapparna ur fickan. Vi gick för motor första biten, även om Micke förebrådde sig själv för sin lättja. Jag sjunker i anseende i dina ögon om jag klantar mig med seglen i starten, skojade han. När vi kommit ut ur hamnen hissade vi storen och lät henne gå i bidig vind.